tåget Troy. Hej på dig Troy. Vi åker och ser vad som händer i Bilköping idag. Åh nej Troy, den här byggnaden är inte säker. Akta dig. Ethan, Edgar, är det något som ni kan göra för att hindra byggnaden från att rasa? Har ni några idéer, Matt? Frank? Det är tråkigt att behöva säga hej då till den här gamla byggnaden, men jag tror att vi behöver riva den för säkerhets skull. Du har rätt, Troy. Vi måste åka till lagret i Bilköping och hitta ett nytt fordon som kan lösa problemet. Ta det lugnt allihopa. Vi kommer snart tillbaka med hjälp. Okej, nu ska vi möta vår senaste vän. Vilket fordon kan hjälpa oss att riva den gamla byggnaden? En racerbil? En sopbil? En rivningskran? Perfekt! En rivningskran kommer att kunna riva den gamla byggnaden. Den är på väg. Nu kör vi tillbaka rivningskranen till staden. Vi lastar av delarna först. Det här är fantastiskt! Hej rivningskranen! Vad heter du? Dan? Välkommen till Bilköping, Dan! Troy, Dan använder sin rivningskula för att slå ner gamla byggnader. Dan, vi har ett viktigt jobb till dig. En gammal byggnad i Bilköping håller på att falla ihop. Kan du riva den innan den skadar någon? Jättebra, då sätter vi fart. Matt, Frank, sätt igång era blåljus och sirener så att alla håller sig på avstånd. Okej, nu kan du sätta igång. Dan, använd din kula för att riva byggnaden. Så där ja, fortsätt så. Bra gjort, Dan. Wow, byggnaden är helt riven. Ethan, Ed, kan ni städa upp i den här röran nu?
Perfekt! Tomten är helt tom. Jättebra idé, Troy. Bygggänget. Ert nästa uppdrag är att bygga en helt ny byggnad här. Tack igen, Dan. Hej då allihopa. Vi ses senare. Hej då mina vänner. Vi ses nästa gång. Tåget Troy. Vakna Troy. Det var storm i natt och nu är allting täckt med snö. Oh, Troy. Lily har fastnat i snön. Vi kallar på bärgningsbilen Tom. Han kan hjälpa till. Oroa dig inte, Lily. Vi kommer snart tillbaka med hjälp. Yeah! Hej, Tom. Tom, kan du boxera bort Lily från snön? Åh nej, Troy. Tom sitter också fast i snön. Du har rätt, Troy. Vi behöver hitta en vän som kan hjälpa oss. Okej, Troy. Nu ska vi hitta ett fordon som kan hjälpa oss ur den här röran. Titta på de här containrarna, Troy. De innehåller de delar som behövs för att bygga ett nytt fordon. Med vilket fordon kan flytta undan snön? En kranbil. En ambulans. En snöplog. Bra idé. En snöplog kommer att kunna ploga gatorna. Här kommer den, Troy. Nu åker vi tillbaka så att vi kan bygga ihop den. Okej, Troy. Nu sätter vi ihop den. Vi måste lassa av delarna först. Hej snöplogen! Vad trevligt att träffa dig. Vad heter du? Sam! Mm-hmm. Välkommen till Bilköping, Sam. Troy, Sam använder sin plog för att fösa undan snön. Jättebra idé, Troy. Sam, vi behöver din hjälp. Bilköping är täckt av snö och ingen kan ta sig fram. Kan du få bort snön så att Tom kan bärga Lily? Oroa dig inte. Vår nya vän Sam kan ploga snö. Han ska få ordning på vägarna.
Bra gjort, Sam. Nu kan vi se vägen igen. Tom, kan du dra bort Lille ur snön nu? Fantastiskt, Tom. Kära Nontroy, du har rätt. Det är fortfarande många gator som är täckta av snö. Sam, kan du hjälpa till att ploga alla gatorna? Jättebra jobbat, Sam. Wow, du är så snabb. Tack för all din hjälp, Sam. Hej då, Sam. Vi ses snart. Hej då, mina vänner. Vi ses nästa gång. Tåget Troy. Vilken härlig dag det är idag, eller hur, Troy? Åh, jösses. Katie ser inte ut att må så bra, eller hur? Kan någon av er ta med Katie till sjukhuset? Hon behöver hjälp. Du har rätt, Troy. Vi behöver åka till lagret i Bilköping och hitta en ny vän som kan hjälpa oss. Oroa dig inte, Katie. Vi kommer tillbaka. Okej, dags att möta vår senaste vän. Titta på de här containrarna, Troy. De innehåller delarna som behövs för att bygga nya fordon. Vilket fordon kommer att kunna hjälpa Katie, Troy? En grävskopa. En polisbil. En ambulans. Bra idé. En ambulans är precis vad Katie behöver. Vi är nästan klara nu, Troy. Nu åker vi tillbaka till Katie och bygger ambulansen. Okej, Troy. Nu sätter vi ihop den. Snabbt! Vi läser av delarna först. Wow! Den är nästan färdig nu. Hej, ambulansen! Välkommen till Bilköping! Vad heter du? Amber? Vad trevligt att träffa dig, Amber! Troy? Amber har en siren för att andra fordon ska veta att de måste flytta sig ur vägen. Amber, vi har ett viktigt uppdrag åt dig. Det här är vår vän Katie. Hon är sjuk och behöver hjälp. Kan du ta med henne till sjukhuset?
Jättebra jobbat, Amber. Mm-hmm. Glöm inte att använda din siren och ditt blåljus, Amber. Oh. Wow, det där var kanon, Amber. Mm-hmm. Du är riktigt snabb, Amber. Snyggt jobbat. Krya på dig, Katie. Vi ses snart. Åh nej, Troy. Hector säger att brandbilen Frank är sjuk. Amber, kan du hjälpa till? Han är på brandstationen. Tack så mycket, Amber. Hej då, mina vänner. Vi ses nästa gång. Superlastbilen! Hej, Steve. Hej, Billy. Det verkar som att ni kom hit i precis rätt tid. Det är massa hål i vägen som behöver fixas. Vi vill ju inte att någon ska råka ut för en olycka. Oh. Wow, Billy. Det är en stor hög med stenar du ska flytta. Okej, det är din tur, Steve. Nu ska vi se hur jämn och fin du kan få vägen så att den är säker för alla fordon att köra på igen. Åh nej, Steve. Vad är det som händer? Det verkar som att något är fel, Steve. Åh nej, det där låter inte bra. Stackars dig, Steve. Du verkar alldeles slutkörd. Jag tror att du behöver repareras. Oroa dig inte, Steve. Jag ska säga till bärgningsbilen Tom att han ska hämta upp dig. Under tiden försöker vi få Carl att ringa efter hjälp från superlastbilen. Vägen måste vara klar innan rusningstrafiken ikväll och klockan tickar. Carl, vakna! Steve och Billy höll på att reparera vägen, men Steves vägvält gick sönder. Kan du hjälpa? Härligt! Nu sätter vi fart! Vi uppskattar verkligen din hjälp, Carl. Vilken sorts fordon ska du förvandla dig till? Ja, det blir kanon, Carl. En vägvält är det perfekta valet. Dags att förvandla Carl. Wow, Carl! Jag känner knappt igen dig. Du har en riktigt häftig vägvält nu. Nu kör vi! Vi är framme. Okej, Steve. Superlastbilen kan ta över nu. Här är Tom. Han tar med dig till verkstaden. Hej då, Steve.
Oroa dig inte, vi ska göra klart jobbet åt dig. Det är här alla hålen är, superlastbilen. Som du ser har bilen redan fyllt dem med grus och sten. Helt rätt, superlastbilen. Det är bra att ta det lugnt och försiktigt. Välten måste platta till alla gupp och hål. Steve, vad härligt att se att du är i toppform igen. Titta vilket fantastiskt jobb som superlastbilen gjorde medan du reparerades. Alla gjorde ett fantastiskt jobb. Tack, Billy. Och superlastbilen, kan du vara snäll och tacka Carl för att han skickade dig att hjälpa oss? Hej då, superlastbilen! Hej då, vi ses nästa gång. Hej Francis, du verkar upprymd. Ska du till Toms målarverkstad? Vilken figur ska du bli? Vill du att vi gissar? Okej, kan du ge oss en ledtråd? Ska du bli Musse Pigg? Häftigt. Du Tom, är du redo att förvandla Francis till Musse Pigg? Här är han. Nu åker vi in. Vad ska vi göra först? Sprayfärg. Okej. Vilka färger behöver vi? Svart. Röd. Och gul. Vilken tar vi först, Tom? Svart. Okej. Ska vi ta den gula färgen nu? Okej, kanske den röda. Lyft upp gafflarna, Francis. Det ser precis ut som Musses byxor. Ska vi använda den gula färgen nu? Härligt! Dina gafflar är för högt upp, Francis. Penseln når inte. Kan du sänka dem? Perfekt! Vad behöver vi mer? Blunda så ska vi måla dig lite, Francis. Så där, det är mycket bättre. Musöron. Har du en svans åt Francis, Tom? Perfekt! Någonting mer? Knappar. Jättebra idé. Vi sätter dit dem på vänstra sidan först. Ska vi ta den högra sidan nu? Det ser ut som att du gillar knapparna, Francis. Perfekt. Nu åker vi tillbaka till Bilköping och visar alla.
Du Francis, kan du vifta med svansen som en mus? Hej då Tom, tack så mycket. Wow Francis, du ser precis ut som Musse Pigg.